Veckans avsnitt presenteras av Erikslunds islandshästar. För mer information, se www.erikslundsislandshastar.com. Välkommen till avsnitt 12. Hejsan, hejsan. Ja, idag sitter vi vid Hultsäteri. Stämmer bra. Bygdens konferensanläggning i norra bygden. Det rustas ju och fejas här bakom oss som bara den. Ja, just det. Så att jag tycker vi tar snabba bilder och träffar ägarinnan. Det var så här att vi köpte gården för 10,5 år sedan och då vart vi med hus. Och jag ville bevara det här huset, restaurera det och återskapa den unika miljön från tidigt 1800-talet då den yngre delen på huset byggdes. Och vad gör man då för att bevara? Det blir ju mat och boende med upplevelser för alla sinnen. Sen har vi fått lagt till möten också för folk vill ha konferenser här. Och vi har maten i centrum och miljön också. Både miljön utav huset men även miljön utav naturen. Ja, vi hade faktiskt en kvinna från bygden som sa det att det är som att komma hem fast det är mycket finare. Och det är väl det vi vill skapa, just det här lugnet. Det är en otroligt fin miljö här där man både kan ha konferens och bo bra, riktigt bra, fina rum. Här. Precis, det känna sig som hemma. Mm, faktiskt. Jaha, dagens avsnitt skulle handla om bygdens människor. Du får presentera vart vi tar vägen först någonstans. Mm. Vi börjar i Lyttebäck där två personer håller på med ett roligt bokprojekt. Bakgrunden är den lokala utvecklingsplanen som Länsstyrelsen och Länsbygderådet och Örebro kommun initierade på sin tid. Och när den här utvecklingsplanen togs fram så förstod alla att man måste också marknadsföra Ervalla som en bra ort för att etablera företag och boende på. Och där kommer vi in. Ett annat syfte är också då att försöka främja en sammanhållning och samverkan i bygden. Jag tror att vi kan göra det genom det upplägget som vi har på den här publikationen. Ja, min roll kommer ju vara då bland annat då att beskriva hur Ervallas område ser ut idag och hur det har sett ut och så vidare. Det är ju så att Ervalla har ju en väldigt central punkt vad som gäller närheten till större städer. Vi är så till Örebro, till Nora, till Lindesberg och för övrigt är det ju en radie på 2 mil ungefär. Och dit så pendlar de allra flesta idag som är i arbetsför ålder. Och det vore naturligtvis önskvärt för er att få jobben belagda här igen. Så har det varit en gång i tiden. Så vi saknar en del bilder som vi är lite angelägna om. Vi vill ha en bild på jaktlaget när de nyss har skjutit älgen och sitter och dricker kaffe. Vi vill också ha folk som fiskar eller sätter kräftmjärdar eller tar upp dem i gryningen. Det är väldigt mycket hästar. I Ervalla ridning är det stora intresset. Vi har inga bilder på folk som är ute och rider på vägen eller galopperar över fälten. Vi saknar också landskapsbilder. Inte naturbilder nu alltså, utan landskapsbilder. Vi har tittat på gamla kartor och vi vet att det har funnits mycket ängar i Ervalla. Många av dem där har man planterat skog på idag. Men gärna gamla bilder som visar ängarna. Ni kan skicka bilderna till warnstroms@telia.com och ni kan skicka till Claes som har Claes.Lindblom C-L-A-I-S Lindblom @scb.se.
En dag på jobbet som vakthavande befäl, det innebär att man leder och fördelar resurser i det operativa arbetet ute. Man är med och monitorerar det som händer, de händelser som kommer in, och tillser att rätt resurser och åtgärder vidtas. Och det finns ett vakthavande befäl dygnet runt, så att vi jobbar treskift. Jag upplever att det är en trygg bygd. Brottsligheten är ju annorlunda mer på landsbygden än vad man upplever i stadsmiljö eller där det är mer tätbebyggt. Här är människan mindre anonym. Sker brott så är det mer planerat och man vet kanske lite mer varför man gör och vem som gör det. Det är inte den oprovocerade misshandeln sker inte här ute i bygden till exempel. Det är mera den gamla vanliga brottsligheten kanske, man säger trimmade mopeder och epatraktorer och A-traktorer som man kan se här ute också då. Att som 16-åring åka på en trimmad moped innebär egentligen i praktiken att man framför ett fordon som ska vara klassat som en lätt motorcykel, och det innebär att brottet man begår är olovlig körning. Och det är ett brott som det är böter eller fängelse i straffskalan, och är man så pass ung då så första gångs förbrytare så kommer det ju att bli tal om böter. Sen ska man vara medveten om att det finns även ett medhjälpsbrott där också, att föräldrar kan bli ansvariga också och begå ett brott om man är medveten om gärningen och så att säga, hjälper till i gärningen. Så att säga. Att göra bygden trygg så tycker jag också att man absolut kan arbeta med grannsamverkan. Att så att säga vakta grannens hus och veta om när grannen är borta och vattna blommorna ibland, alltså det hjälper till. Det är sånt som, och det är därför som jag tror att vi ser förhållandevis lite brott tycker jag här ute. Även då det som man kanske då tänker spontant, och det är ju villainbrotten, är inte procentuellt sett tycker jag, som jag uppfattar det, i någon större omfattning. Och det tror jag har att göra med just att man grannsamverkar. Man är inte anonym på det sättet i den här bygden. Är det någon som stannar på någons uppfart så är det alltid någon som vet om personen ska vara hemma eller inte nästan. Och det gör att det är svårare tror jag för de kriminella att vara anonyma och begå brotten i den här bygden. Och det är en som jag kom över här uppe på Nora, som jobbade uppe på Nora Nitro och fick köpa den här gick i tiden för 4 år sedan. Och det är 67 årsmodell, nästan 50 år när det är. Ja, vad jag kommer att använda den till är mycket att åka omkring och skjutsa ungar på till exempel Nora-dagarna. Det var mycket populärt inslag. 3 timmar nonstop. Det finns en fråga som man alltid har fått höra från folk, och det är ju, vad ska du ha den där till? Men man kan ju ha den till mycket. Sist jag besiktade den, eller jag var besiktad, då frågade han sig, hör du, sa han, får jag fråga den sak? Varför köper man en gammal brandbil för? Vad ska man ha den till? Så. Ja, där hade ni en riktigt cool brandbil. Ja, verkligen. Och Henrik, bygdens polis också, som hade seminarium under våren nere vid ett sånt här kvällsmöte vid matsalen i skolan. Där han lockade en hel del som lyssnade på hans brottsförebyggande råd, trygghet i bygden. Ja, och jag har ju lovat tävling också. Ja, just ja. Har vi gjort. Och här står det någonting. Ja. Vi har fått ett pris skänkt av min skattkammare, har ju hört av sig. Och är väldigt glad och till mötes med våra program. Så att hon har skänkt en godispåse inom situationstecken. Det är lite te och skorpor och ljus. Och det är en påse man verkligen vill vinna. Ja, den här skulle jag vilja vinna. Hur vinner jag? Ja, du som fotograf har ju verkligen lätt, för vi har tänkt att skicka in en bild från bygden. Antingen till den här e-postadressen då, nyhetstips@bygdenytt.se,
Eller om ni ser programmet hos en vän, en kompis, släkting, så skickar ni även via post om ni tar e-post. Då är det till Bygdetv, Per-Åke Sörman, Klysna, 71895 Ervalla. Så kommer vi lotta ut en av alla som skickar in den 2 september, 18.30 i kapellet, för då blir det live-visning. Ah, kul! Ja, Rune Nordin har bjudit in oss att visa upp programmen för framförallt de äldre då, som inte har tillgång till det hemma. Men yngre människor och alla är välkomna. Det blir kanon. Det blir jättekul. Ja, sen har ni fram till sista augusti då, några dagar innan, så hinner sammanställa. Så då har ni en anledning att komma ner och träffa oss. Tror du får skriva autografer? Ja, det vore ju någonting. Det var allt för den här veckas avsnitt. Och nästa vecka så händer vad då? Ja, det är ju så att det har dykt in lite olika projekt för mig. Vad bra. Så jag kommer ju ha lite att göra med annat vid klippbordet. Så det är inte helt klart faktiskt. Nej. Så det blir en överraskning. Det kommer bli ännu mer tittare då. En riktig cliffhanger. För du har ingen aning om vad som händer. Nej. Det har ju för sig ingen när vi håller på, men nej, det är bara positivt. Vi jobbar på. Skoj har vi, och fram tills nästa avsnitt så simma lugnt, så ses vi då. Hej då. Hej då. Jätteroligt att få vara med i Bygden Nytt. Ja. Får gå in och kolla på YouTube sen.